Hörni, jag har många kurser på Kursportalen, både lite större kurser och mindre småkurser. Och alla de här kurserna ingår i örtterapeututbildningen. Så är det så att du ska börja örtterapeututbildningen, då måste du berätta för mig vilka kurser du redan har gått. För då drar vi av dem i utbildningen. Då drar vi av det på priset, för du behöver ju så självklart inte betala det en gång till, så att säga. Så om du har gått kurs i läkeurter eller kurs i läketräd eller så redan och sen vill gå örtterapeututbildningen, ja då drar vi ju av det priset såklart. Då drar vi av 1875 kronor på den kostnaden. Och har du gått den här lilla kursen nu som om röd solhatt för 90 kronor, så drar vi av det också. Men du måste säga till, för jag kan inte komma ihåg det i huvudet eller överhuvudtaget. Utan det måste du hålla ordning på själv och berätta för mig att jag har redan gått den här och den här kursen. Och då drar vi av det. Så tänk på det. Det är onödigt att betala för mycket, eller hur? Ja, bra. Hej då.